gör som man ska. Berätta vi fel men lyssna på hjärtat och hjärtan är du och jag. Du är i toppen, något jag inte kunde nå. Men nåde som tände något hos dig, hos mig. Vad kan ingen förstå? Är det så här det ska kännas? Var det först jag tänkte när jag såg dig på? Först jag tänkte när jag såg dig.